Daniel Håkansson, tuff matchvecka väntar imorgon närmast Modo. Känner ni inför det? Ja, nu har vi vilat i helgerna igen och tränar nu i kväll då, så att vi ska komma förberedda till imorgon. Lite sur förlust senat posta mot Södertälje, men har ni skakat av er det? Ja, det måste man ju göra hela tiden, men visst, den sved väldigt hårt när vi förlorar på det sättet vi gör, och vi har väl analyserat lite det som man kan förbättra och så här, va? Så att vi måste ta nya tag igen. Ändå, ni kommer mer och mer, känns det som, sagt i flera matcher, men vi har ju sett att kapaciteten finns där. Ja, det tycker jag absolut. Vi för matcher och vi skapar mycket i matcherna, och som sagt var, vi är fortfarande i en inlärningsperiod för Allsvenskan, och vi är med i alla matcher, tycker jag. Vi skapar en hel del, och på något sätt så hoppas jag ju att det kan väga över till vår fördel lite i studspuckarna också. Modo borta, där gjorde ni ju en fin match och hade häng rätt länge. Ja, det är absolut. Vi gjorde en jättebra bortamatch mot Modo, och vi känner väl att vi har bra chans imorgon också. Senaste hemmamatchen i Leksand, det var en riktigt härlig hemmamatch, så ta med det spelet så kan det bli 3 poäng imorgon kanske. Ja, visst, det var ju en fantastisk match på alla sätt egentligen. Det var bra spel, mycket folk på läktaren och bra tryck och allting, så att vi hoppas kunna göra en lika bra match igen. Vad trycker ni på till spelarna? Nej, men det är att vi ska fortsätta tro på det vi gör och på vår spelidé, att vi ska inte tappa självförtroende i det här läget då, utan vi fortsätter mala på helt enkelt. Skador i truppen, nu ser det ut? Vi är alla med på träningen här nu i kväll, så att full trupp. Får Karl snart återvända in i laget? Ja, vi får se lite hur det ser ut här. Han är definitivt aktuell för spel. Vi önskar stort lycka till och hoppas 3 poäng stannar i Ljungby. Tack för det.